Välkommen! Welcome to our humble abode. Här bor jag och vår Stinky. Man blir lite tokig som utlandsfinländare, så till och med katten fick ett Moomin-inspirerat namn. ja, allting är mycket Moomin-inspirerat här. No, överhuvudtaget inte bara Moomin, men jag tycker om att ha finska konstnärer på väggen. Det var viktigt för mig när jag flyttade hit. Här är vår Moomin Megs-kollektion, eller egentligen bara en del av det, men det nästan text jag nästan inte säger. Men nu, alla som kommer så hämtar förstås också en mugg, så den växer hela tiden. Men vi tar glada ligger emot alla vi får. Vår viktigaste morgonritual är att vi väljer Moomin-mugg enligt humör, enligt vilken feeling man har den dagen, eller enligt vilken energi man tycker att man behöver. Min favorit är dock den här med primadonnans häst. Den behöver jag. Den använder jag främst när jag känner att jag behöver kreativ energi. Och för att inte på boxen så måste jag naturligtvis ha även Moomin-kartan, Moomin-dalens karta på väggen. Jag har dessutom Moomin-klänning på mig. Helt oplanerat insåg jag just. jag köpte en fantastisk bok för min amerikanska man så att han ska lära sig de här Moomin-termerna på engelska, så det var Moomin med svenska terminologi översatt till engelska. Men de kom med en sån här karta på Moomin-dagen, så de tog jag gladeligen mig själv och satt upp på väggen. Och det här blir alltid en sån här bra, naturlig icebreaker när det kommer folk till oss första gången, för att alla undrar ju alltid Moomin, så jag får alltid berätta om Finland via Moomin och Tove Jansson som är otroligt viktig för mig. Så här bor vi med Moomin. Tack för att ni kom och hälsade på och hälsningar till Finland.